Tjena, tjena, välkommen här och välkommen alla som har prenumererat nu när min rollcall har kommit ut på Splay Gaming. Alltså, det är sjukt så många nya folk, där, nya personer eller vad man ska kalla det, som har kommit över hit och vill se lite mer om mig. Riktigt, riktigt roligt och jag har fått en hel del kommentarer slash request att jag ska fortsätta med The Wolf Among Us. Och nu stammar jag här för att jag inte spelat in på en vecka, så jag har kommit in i en sån ovan grej igen. Nej, men ni vill se mer The Wolf Among Us, och det är klart jag kan fixa det här till er. Jag la till och med ut en bild på Instagram där jag requestade 30 likes, men jag tror vi kom upp till 50 likes för att det skulle komma mer The Wolf Among Us. Så det är klart jag kommer fortsätta med The Wolf Among Us. Nog snack, nu kör vi. Sluta prata, nu kör vi. The Trip Trap Bar. Och just det, i förra episoden så bestämde vi oss för att vi skulle gå till The Trip Trap Bar istället för att de andra tre alternativen kanske det var. She asleep. She's asleep, you fucking idiot. You didn't even give me a chance to explain. What's left to explain? Just, you know, what happened. We know what happened. Det här är intressant. Don't you want to hear that? Well, can you what? Can I just, I don't know, wait here for a jag tror jag går in. Låst. Okej. Ja, men du, det skiter jag i, för jag är polis. Jag gör vad fan jag vill. Okej, knock in the door. Kick it! Alltså, jag kommer ju gå sönder innan jag får upp den där dörren. Tjena. Du... Hey, look, Woody, it's the sheriff. Well, come on. Buddy. Buddy. Nah. Ja, bjuder du på ett kaffe så? No. What? What's wrong with you? Alltså, han verkar typ pårökt eller någonting. Han verkar inte normal så. Hospitality, right? Just what in the fuck is wrong with you? Nothing's wrong with me. In fact, I'm in a good mood. So you should take advantage. Du verkar typ pårökt, så... Ja, jo. Man kan ju se det hur man vill, om du mår bra eller inte. I want a drink. Anybody else du har nog druckit lagom. Friend, Swinehart said you shouldn't mix you it. You think I give a fuck what that fucking guy says? Or what you say? Det är väldigt roligt att han fortfarande är så kaxig, eftersom att jag redan har spöat han en gång. Och jag kan göra det igen. Utan tvekan. Holly's asleep in back, but you won't be able to wake her. Really? Varför skulle jag inte det? The doc gave them both barmesidol and ambrosia for the pain. Look, the deal is, if you resist going to sleep, like I am right now, it gives you a very, very, okay, han har tagit hennes piller, som jag sa. Han verkade droga. And he said that he shouldn't mix it with alcohol. Yes, he did. He certainly did. But let me tell you something. I haven't felt this good in a long time. Jag tänker inte bättre för dem där om Crane, för dem där är ju helt koko. Okay? There's no way to wake her up. No. Anyways, the doctor gave me strict orders to let the fine woman sleep. She's had a very traumatic experience. Han verkar väldigt trött, alltså. That funeral back there, that was a shitty fucking send-off for a pretty okay lady. Yeah. You weren't fucking there. Talking to Bigby now, okay? Just det, det var ju kaos i förra episoden och typ jättemånga vart skjutna och det var typ... Gren, don't start nothing. Who's starting anything? I'm not. Right now I couldn't give a shit what you think. No? No. Well, I can tell. Varför skulle jag egentligen bry mig vad han snackar om? Whatever, it's alright. I'm too out of it to get into it. I want to clear the air. We're all in this dung heap of a fucking shit town together. We're all gonna have a toast. All of us. Fellas, I'm here for one thing. To look through Lily's belongings and get out of here. Now, yeah, right? Yeah, I know. And I wanna help you, okay? And I will. But first, indulge me.
It'll take 2 seconds. As a show of good faith. And after, we'll all hunt and peck for Lily's shit or whatever. Grand Bigby didn't come. Jag börjar bli lite småless på att han beter sig så där när det är sån här allvarligt läge, så smack drink away. Något som är bra. And then we'll, you know, help you out with your thing. Jag börjar bli lite småirriterad på att han beter sig så där i sån här allvarligt läge. Okay guys, easy now. We'll help you. I'm in my happy place right now, Wolf. Pump the brakes, will you? Gran, the doc said you needed a rest. How many times you fucking gonna warn me about it, huh? You're not my fucking mother, so just get off my back! I said I was sorry, all right? I can't do anything about it, it's done! Kaos. Separera dem, jag vill inte ha massa bråk alltså. Det är allvarligt läge här, då kan man inte hålla på. What more do you want? What else can precis, I can't bara say here? Kan inte vara barnvakt åt de här två, det funkar inte så. Dumbasses right now. So end whatever this is, so we can just move past it. Oh, I forgot. You haven't heard the news. This walking lard cake was paying Holly's sister to let him fuck her behind all of our backs. And Holly had to find out going through all of her sister's shit. What fun that must have been. Trick after trick of this fat ass and Lily. I didn't plan for that, all right? And our thing, whatever it wasn't a big deal. It wasn't. I never fucked her when she was Snow, and I didn't know nothing about that. No, but you knew Holly would flip out, and you knew for a damn good fucking reason. You know what? Fuck this. I don't need this shit. Oh yeah, that's it. Now you're teary-eyed. You were always such a low-life. I don't know why I never realized it. Alltså skulle det vara en censurerad version av det här spelet, då skulle det typ meep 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 peepa hela tiden. I don't give a shit. No, that's okay. Cause I'll tell you what he thinks. He thinks you have to pay chicks to touch your fat hairy ass. That's what he thinks. Wait, wait. I've got some questions for you. What possible questions could you have for this piece of shit? Tyst! Everything's a problem when I want to talk, but when the woodsman's about to leave, it's, oh wait, I have questions. What do you want? When you saw Lily, did she ever mention anything about a witch? No. We didn't talk about work. Work. Gran, I don't know where Lily's shit is. Check Holly's room, I don't know. But I wouldn't wake her if I were you. Sleepwalkers and trolls. I think that's the rule. Maybe, ogres, too. Thanks for the... Actually, Bigby, if you'll excuse me, it seems that I'm gonna pass out. What a day. Am I right, Sheriff? What a... Så gott. Ska vi skicka kväck? Grant want to remember this. Nej, men det är rätt självklart. Han är ju rätt. Rätt rött kille. Fat Vic. Alltså det stod det på boxen, men inte, hon är... Shit it. Shit it, brorsan. Okej, jag vill kolla på kreaten för alkohol. Kanske kan ta lite sip där och bli lite... Inte väcka trollet. Vad är det där? Kott? Jag vet inte vad det betyder tyvärr. Okej, låda. Okej, där är alla hennes grejer. Men nu är en... Oh! Oh! Flyt! Hur skulle jag annars få tag i dem? Vilket flyt jag hade då. Det känns som att jag går ut och kikar igenom de där grejerna. Men nej, jag vill gå ut och kika i de där grejerna, för kika de där grejerna här inne, det kommer ju låta och det... Bigby, du är inte smart. Hej. Nej, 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 nej. Yeah, sure. Yeah, sure. Woody, bar's closed. And Lily ain't around anyway, so... You can run off back to the woods, I guess. Okej, den bilden kan jag kolla på.
Did you care about her at all? She was a nice girl. Ran around too much, but a nice girl. I'm not the woodsman, Holly. It's the sheriff. It's Big B. Lika bra. Big B? Bars closed. And excuse me, but I'm not in the mood for anything. Vad snackar hon om? But what the fuck? I know you're not gonna leave. You do what you want. You always do what you want. Jag har byggt upp så bra rykte med Big B faktiskt. Jag tror jag gett han lite dåligt rykte kanske. Glamour Tube. Why do you even come here? Ja, det är tråkigt. There's nothing here to investigate. I can't be any use to you. I'm tracking a lead. To Crane? Eller något sånt. För antagligen så är det Crane. Men jag vet inte riktigt. Det skulle vara för enkelt om det var Crane. Men det kan lika gärna vara Crane. Ja. Rörigt. Check hennes arm and neck. Be honest, Sheriff. Why are you going after him? You could have quit han är en idiot, a long time ago, but you're still going. Why? Did they give you this job for a reason? I'm doing this for Lily, I'm doing this for Faith, because I hate Crane. Hey, Lily! Okej, jag ignorerar henne tydligen. I thought so. Jag skulle välja Lily, men det var ju väldigt svårt alternativ, liksom. Det var inte bara typ klick, pang i skallen och veta direkt. If you were getting your glamour on this day, one of these has to be the witch. But det är rätt många namn. Hello, this is Snow White calling. I'm looking for Bigby. Is anyone there? Bigby själv. Bigby, if you're there, pick up. Kito. Okay. Får jag svara då? Jag bryr mig om Snow White. Hej, Snow. Hey, I just wanted to see how it was going. Did you find anything? Just an address book with her contact's initials. Not sure which one is the witch, though. These people keep cropping up. Sprang in i woodsman. Inte för att jag vet varför det skulle hjälpa, men did you know that the woodsman was sleeping with Lily? Like a, what, a customer? Yeah. Okay, is this really important right now? Guess not. You should try going up to Crane's place. I sent Buffkin up there to check on things. Bluebeard. Just the Bluebeard. Or you could try. Han kallade ju för episoden. Eller inte förra episoden, ja förra episoden för mig, men vart ska vi? Vi går till D&Dum. I'll head over to Tweedledee's place. Fast jag tror fortfarande inte att han är Crane. Det skulle vara för enkelt att han är hemma hos sig själv. Okay. Så dum tror jag inte Crane är. Jag tror faktiskt find him. Han har planerat rätt bra över hela det här fallet, så att säga. Och här bryter vi den här episoden av The Wolf Among Us. Glöm inte att klicka på elknappen om ni är vad ni såg, för det hjälper mig sjukt mycket. Så får vi höras i nästa episod eller nästa video här på min kanal. Tack och hej, lever på steg. Booyah! Ola! Första headshot kill, motherfucker. Fan, han dog. Wow. Det är typ enemies överallt. Det är typ kaos and tank. Spring, din lilla köttbull. Hur? Just det, vi kör battle med att skjuta genom väggar. My bad.